Hallå, hallå! Hallå, hallå! Välkomna till avsnitt 3 av vår nya Let's Play-serie. Yeah. Och vi började, vi avslutade sist. Softis och Stampe här och hälsa på. Och vi gör inget nyttigt, vi står bara och glor. Mm. Men vi fortsätter på vårt hus, helt enkelt. Ja, jag gjorde ett platt träd. Ja, oj! Vad fan, hur ser det där ut? Men jag vet inte hur vi ska göra. Ja, det får vi fixa till sen. Men jag tänkte, eftersom du ska gå in 1, 2, 3, så får man väl liksom sätta dit lite buskar här så att det är lite buskigt över balkongen. Då kan ju det trädet stoppa det. Ja, exakt. Precis. Men då får vi bygga ut lite häråt då, för det betyder att huset måste... Det kommer inte bli mycket till hus på den sidan, så det måste gå lite åt den här sidan då. Mm. Det är inte så mycket trä kvar. Nu ska jag sätta igång klockan. Den glömde jag sist. Hopp, gött. En pool. Pool. Och det får vi fixa. Jag är väl lite långt bort till den där. Ja, och häråt såg jag någonting, men jag tror inte man kommer dit. Nej, det kommer aldrig gå. Kanske. Då kommer han dö. Ja. fy fan, skitsvårt. Ja. Men man dubbelpilar och sen... Usch, jag har lust att testa, men jag ska inte. Ja, inte med de här alla grejer på det i alla fall. Åh, det måste jag filma. Tror du han gjort? Kommer aldrig gå. Nej, för fasen. Han gjort! Oh no! Nej! Nej! Han krossar våra planta. Oh. Alla hans grejer. Softis går ner och tar hans grejer nu. Jaha. Okej. Okay. Men det var... Det var ett block ifrån, ja. Så det var riktigt nära. Jag tror det är dags att installera Optifine också. För vi kan zooma lite så nu vi bor så här högt. Mm-hmm. Det roliga är att Optifine... Nej, va? Va? Eller? Vart? Eller är det en tiger? Är inte det samma sak? Jo, det är samma. Det är en ocelot. Vart? Här. Åh, jag vet inte, jag måste bygga färdigt. Jävla stort det var. Ja, vart då? Här. Guida mig, jag går ner här. Jag ser den. Softis är där, tror jag. Eller någon är där. Nå, eller är ett skelett? Han får ta min katt. Det kanske är hans katt. Nej, det är inte hans, för då är han... Det är en får. Ja, han sprang iväg. Vad ser du med egentligen? Det är ett får som står bredvid. Va? Du tror att skelett är spelare? Man trodde att jag var en katt. Och Softis är ett får. Mm. Du lyssnar inte, du hör inte, du ser inte. Nej. Kom nu, kissen. Nej. Vart ska du? Nej. Fan, det måste vara en råfisk. Har du inte det då? Nu kommer stan. Nej, men vad hände nu? Då? Det blev hjärtan på den, men det blev ingen katt. Ska det bli en katt? Ja. Det är väl en katt? Nej, det är en ocelot. Mm-hmm. Men då ska han byta färg. Stampe, nu får han fixa vår farm här. Ja, men då får jag fixa en fisk till då. Vad fan. Vad tjockt snöret blir härifrån. Alltså, det är lika tjockt som för mig som är här nere. Ja. Det var ett stort svart streck över ån.
Stockholm. Ja. Men kom in, jävlar vad det nappar dåligt här då. Jag ska fiska upp Stampe. Kom igen nu då. Kom igen. Katten är här nere nu. Kom igen då. Fisk. Fort som fan. Men om man fick hjärtan, borde den inte följa dig då? Jo, men... Eller hur funkar det? Ja, jag vet inte. Jag vet att det skulle bli en katt som är typ silver och svart och så. Ska jag testa hoppa en gång? Nej. Varför skulle du klara det? Jag börjar ju ändå här. Ja, men varför skulle du klara det om inte Stampe klarar det? För att jag är bättre. Nej, han dubbelpilade också. Man kanske hoppar för tidigt. Nej. Ska jag testa? Nej, han fixar Stämma. Inte farmen. Jag börjar ju ändå här sen. Men du har ju massa grejer på dig. Ja, men jag börjar ju ändå här sen. Okej, nej, jag vet hur vi ska göra. Men snälla. Nej, men nu vänta nu. Nu gör vi så här. Jag tar bort den här rutan som han landade på. Så, landa i den. Okej, okay, lätt. Mm. Är du med? Ja, var det så lätt? Nu kommer jag. Ja. Woohoo! Nej! Jävlar, vad äckligt det ser ut. Det är softigt som om någon lotar vårat hem. Jag är inte med när du nappar. Hoppsan. Kom igen nu då. Är katten kvar eller? Jag kan inte ta upp någonting. Ah, det är en zombie där. Jag vet, döda den. Så, tack. Så, är katten kvar här någonstans eller? Vad fan, sen tar den här in. Har jag alla grejer nu? Nej, det hade jag inte. Nej, det ligger lite skit här. Ja. Vi får se om vi springer på den igen. Men om vi tar bort en rad till. Mm. Då kommer man träffa. Men varför träffar du inte den där utan då? Hur lätt var det? Ja, men nu är det ingen sport. Hallå, det är armor här nere. Ja, men det är väl... Så, vad heter han? Stampes. Eller? Det var inte jag snart. Nej, men ta upp den och ge den till han då. Han är inne i templet, tror jag. Nej. Men det är en massa zombisar här nere. Zombisar? Mm. Hur fan var vi kom upp? Var det här? Oj, här var katten. Nej, men är den här? Har du den? Mm. Ja, men vart då? Ge mig den. Jag hör den. Vart är den? Nej! Jag har råkat slå den. Nej, varför gjorde du det? Det var inte meningen. Vart är den? Vart är du? Han stack nu. Nej. Oh, varför misshandlar du katten? Stack han in här i grottan här, eller? Jag vet inte. Är Stampe kvar här, eller? Tror du? Nej, det var en zombie. Nej, det är ingen katt. Jag ser inga namn. Nej, men de crouchar säkert. Och lotar allting vi har och äger. De har glömt att stänga dörren med. Nej, de har försökt. Nej, de är inte här. Nej. De stack väl. Ja, så men varför jag går bort katten för? Jag lägger de där grejerna i... Mm. Jag ser den! Kom igen nu för fasen. Kom igen! Nej, Åh, de är så jävla ättriga. Nej! Vad fan man gör då? Vad kallar man de där? Chestplates. Är det en diamant eller? Va? Är det en diamant? Chestplate? Nej, jag tror inte. För det men säger man så eller? Stampa hade väl det på sig. Säger man så eller? Ja. Är det mellanslag? Va? Chest plate. Nej. PLATES. Men vad fasen, vart var det vi hoppade upp? Jag är tokig på mig själv. Var det inte här? Oj, sorry. Nej, jag skulle göra en grej. Nu käkar jag upp den här fisken, för katten vill inte ha den. Gjort.
Ja, du här nere. Skrev du någonting? Beror på vad som är på A. Kanske är min A. Vadå? Jag fattar inte. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag ska vara ärlig. Men de hjärnade. Är... ja, och typ döda är när som helst. Ha. Mm. Jag gör en sån här sax. Cheers. Men vadå A? Jag vet inte. I don't know. Får vi säkert lära oss något nytt här. Skriv du. Nej, jag håller på med annat här. Skitviktigt. Och där är katten. Men jag förstår inte varför den... aj! Jag förstår inte varför den inte tog emot min fisk. Kan någon svara på det? Någon vänlig själ där ute. Och här gick upp. Nej, det var det inte. Mm. Så kanske. Skydd 1. Nej, vadå? Protection 1 heter det nog. Ja, fast jag har ju på svenska. Jag är ju svensk då. Vad fan är det här? Kommer jag inte upp på stegen här? Nej, nej. Då är det ju så. Hur fan kom softis de upp då? Sådär. Åh, vad det låter gött när jag slår sönder de här stegarna. Sådär, sweet. Nu kan vi klättra ända upp. Är du på väg upp eller? Mm. Nej! Nej! Jag gjorde bort mig. Varför? Jag skulle göra nya träplankor eller vad det heter. Planks. Och så tog jag 64 jungle loggar logs. Så det är en jävla massa yngelträ plankor som vi inte behöver. Mhm. Ja, det var inte så smart. För mitt trä, andra trä är slut. Ja, jag har inget. Nej. 12 har jag. Satan. Satan i kåken. Okej, men då bygger vi inte mer på huset. Då går vi ut och letar trä och sand. Ja. Spännande. Nu ska jag hoppa. Vilket äventyr. Ska du? Ja, nu kommer jag klara. Jag känner. Hur kunde du missa det, förstår inte jag. Men hur lätt är det att träffa ett litet hål? Åh, för fan. Okay. Jippie! Du klarade det? Mm. Nu kommer jag också. Åh nej, en creeper! Ävlar! Jag hoppar för tidigt! Jag kunde du missa med det. Åh. Ja, du får ta din egna grej. Men du... oops. Creepern. Mm. Sprängde han sönder något, eller? Nej. Sprängdes under vattnet. Vad är det här nu då? Va? Jag står mitt i grejerna, men jag får dem inte. Ja, men så var det för mig med. Jag fick en hacka som är din. Mhm, den kan du få. Tack. Var den i trä? Eller sten? Järn. Järn? Nej, den var redan min kanske. Fast jag har två, så att ja. Har du någon... nej, det hade jag själv. Har du någon ho? Nej. Fast jag tror det ligger en i... här inne. Den här vetfarmen måste vi flytta sen. För här ska det vara vatten. Det ska inte vara en hela farm här. Det ser ju för jävligt ut. Ha? Ja, men det var ju bara så länge. Ja, du fixar den då. Nej, det fanns ingen. Jag kan göra den. Jo, det ska visst finnas. Nej. Ja, den är... jo, nej. Är den...
har den på mig. Men sids. Två sids. Två. Okej. Men då drar vi ut på äventyr och vi ska samla mat, vi ska samla trä och vi ska samla sand. Okej? Ja. Det blir bra. Jag ligger i all den här skiten. Vad behöver... Oakwood? Nej, en sån hade jag. Va? Jag har varit lite rädd. Vart är mitt svärd? Aj, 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 aj. Jag kommer dö. Nej, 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 nej. Det gick bra. Vi måste lära oss stänga den här dörren. Den här dörren? Jag tänkte säga dörren. Och så kommer jag på att så får man inte säga. Det får man, Fippe. Ja, det får man. Vad jag ska göra? Yxor. Det kan vi ha det fula trät till, kan vi göra. Får man ha järn då? Ja, visst. Vi kommer få tag i massa järn, så det är inga konstigheter. Men, kan du göra åt mig med då? Ja, men... Nej. Nej. Jag har inga pinnar. Då gör jag en till mig själv. Helt enkelt. Vad behöver vi mer? Spadar behöver vi. Och nu är det så här konstigt här. Så. Oj, jag hade visst yxa. Fast den är död. Så. Kol behöver jag inte ha med mig, va? Jo, jag ska göra facklor. Så. Oh, men vad fasen. Så. Har du någon bra spade eller? En järn. Ja, jag har ingen alls. Vart fan tog den vägen? Vart tog mina pinnar vägen? Vet. Så, då gör vi en spade så. Vi kan göra två spadar. Så! Men ska man göra ett nytt svärd igen med, eller? Nej, det räcker i sten, eller? Nej. Nej, du tar allt järn, ja. Jag har ditt fiskespad. Ja. Men vart är mina pinnar? Ja, mina försvann också. Typiskt pinnar. Ja, men jag gjorde ju massa pinnar nyss. Men du? Mat. Jag har ganska mycket. Ja, vi klarar oss. Okej, sticker vi det? Mm. Och det är självklart mörkt. Ja. Creeper här. Jag kan inte gå ut nu. Jag simmar här istället. Oh, ta den här vägen då. Jag tror att det ska ligga en öken någonstans i närheten. Fast det kan ju lika vara åt andra hållet, så att... Var den du letade efter förut när du gick i cirklar? Precis. Så var det. Men du, akta! Vänta på mig! Vad ska jag akta? Jag vet inte, men du kan vänta. Herregud, jag vet inte vart jag ska. Vart gick du? Nej, jag vet inte. Vart är du? Vart är du? Ja, jag sprang. Jag har fått efter dig en stund. Okej. Okay. Är du med mig nu, eller? Ser du någon öken någonstans? Nej. Oj. Nu kommer vi ner till någon slags väg här. Okej. Okay. Okej. Okay. Behöver vi får? Nej. Nej. Inte just nu. Men du, här var jag och sprang förut. Okej. Okay. Det här leder bort till... Är det figgen som har den där jättestora? Som jag var och hälsade på. Alltså?
Men vi sticker häråt då. Eller? Här. Eller är det inte spå? Skitsamma. Här är sand. Ja, men ta inte den. Vi tar det i öknen. Mm. Bättre att det får ligga här och... Det blir så fult om man tar bort den så här. Ja. Vad sa vi? Mat, trä och sand. Mm. Trä, alltså. Det går åt så jävla mycket trä. Jo, vars. Ja. Är vi tillbaka? Nej. Jag vet inte. Nej. Det tror jag inte. Fasen vad mycket djungel det var då. Ja. Är det en fackla här? Jag vet inte vart du är. Varit. Men vad fasen? Kommer jag till någon väg igen? Men jag vet inte vart du är. Ja, men hur kan du inte hänga med? Du är för snabb. Är det en fackla? Jag ser dig. Kom. Här. Ser du mig? Mm. Hur kom du upp där? Jag gick runt. Häråt. Okej. Men den där gick väl på till Softis, eller? Tror det. Jag vill ju härifrån. Kan du passa på att fråga honom nu då? När han är inne. Nej, men jag frågar på Mumble sen. Jag kan inte skriva. Så jobbigt. Mm. Vi skulle höra med Softis hur vi ska göra med vägen, menar du va? Mm. Ja, vi ska bygga en väg in till mitten. Så att man hittar ut till oss och hittar in till den. Oj! Nu är en annan biom här. Vinter, fy fasen. Jaja. Vad blir det för trä om man hugger såna här träd? Såna mörka. Ja, det blir mörkare va? Jag tror det. Ja, det vill vi inte ha. Eller? Blir det såna mörka? I alla fall stockarna är ju mörkare. Ja, det är de ju. Men... Testa den då. Okej, men då vill jag hitta ett lätt. Och döda djur. Jag dödade två kor. Men du, jag fick inte lämna kronorna heller, eller? Nej. Jag ska ta bort alla löv också. Men de försvinner. Nej, ja, löven behöver inte ta. Men jag menar, du måste ta bort allt trä. För gör du inte det så försvinner inte löven av sig självt. Nej, just det. Var tog du vägen? Jag tog ett trä. Nu ska jag göra träd om. Ska vi se. Det är gran. Jo, de blir mörkare. Ja, det är gran. Okej. Okay. Är det du? Här. Ska vi, vart ska vi? Ja, vi fortsätter väl här då. Får vi se. Fy fasen, vad stort det är. Vi måste hitta en annan biom. Men du trodde de var stora, eller? Ingen aning, men de känns väldigt stora. Eller? Gör vi inte det? Jo. Döda lite kor och sånt. Jag hittar inga, och du kommer till dem först. Just det. Jag tror att det inte är du som filmar, då har du bara sett dig följa mig hela tiden. Ja. Jag tycker inte om att gå först. Ta det lugnt här nu, för här är det... En ko! Ja, jo, men... Hej då. Nu ska vi se, här är inte så mycket snö. Nej, nu är det inte det. Vad är det här? Men här borde ju vara sådana träd vi är ute efter. Ja, exakt. Och vad är det där? En katt! Kolla! En tamkatt!
Ja, titta. Och en hund. En hund, det är. Eller? Det är nog ingen, för då har de halsband. Han har halsband. Han har ju ett halsband. Ja. Undrar hur det kan vara. Mm. Oh, men här är ju en vetefarm. Vart fan är vi nu? Nej. Är det någon som har byggt här redan? Ja, det kanske är Brocco. Mm. I don't know. Det är inte så många att välja på. Nej, men då ska vi ju inte paja här. Nej, vi får springa lite längre bort. Hans gris tänker jag döda. Här är en massa kor och skit. Och trä. Och trä. Här kan man hugga lite kanske. Lite längre in kanske. Men det vore ju jävligt nice att hitta en öken så vi bara kan ta massa sand. Ja. Det kanske kommer snart. Jag ska försöka tänka ut inte exakt design, men lite vad vi vill åt, för det är så svårt att börja annars. Hur sett menar du? Mm. Ja, det där får du sköta, det du bäst på. Nej, du får hjälpa till. Mm-hmm. Att bygga alltså. Ja, jo. Du får säga vad jag ska göra. Vad gör du? Hugger till det. Asså! Men då har du sprungit? Nej, jag vet inte. Jag dödar djur. Björk behöver vi inte, va? Nej. Det ser bara muppigt ut. I djungeln i alla fall. Mm. Okej. Tar jag väl ett trä här också då. Såklart. Kyckling! Så här är det, men det är ju en let's play och ni ska vara med från början och titta. Då får ni se när vi hugger trä. Det är bara illa läget. Vad roligt. Det hör till. What are you? Vet inte. Är vi kon? Ullet. Ja. Svampar behöver. Ja, det är bara att köra på. Är det XP? Då borde du ha varit här nu. Vad står klockan på? Du menar hur lång tid det kvar avsnittet? Mm. Ja, vi kan väl köra någon minut till, eller två. En kyckling! Inte för att det är så mycket att se det här, men... Nej. Vart är du? Vet inte riktigt. Men vi måste ju inte vara exakt bredvid varandra, eller? Du klarar det själv. Ja, men jag... Du... Jag gillar inte det, jag bara springer vilse. Ja. Men ska vi göra som så då att vi avslutar avsnitt 3? Mm. Och så kan vi fortsätta och samla lite det här, för det är inte asroligt att titta på kanske. Nej. Så. Oj. Oh no. Mitt svärd är slut. Mm. Och här är hur mycket djur som helst. Ja, men säg vart du är då. Ja, vi fixar det. Men vi säger hej då, så syns vi i avsnitt 4. Okej. Hej då! Hej då!